Ja, men jag frågade Kosovare där om det fanns några överraskningar i truppen. Och hon var lite så här frågande, visste inte riktigt. Vad gör du för bedömning? Nej, men samma här. Jag tycker att det inte är några stora överraskningar, utan det är ganska väntat truppen då. Vad ska vi ha för förväntningar? Nej, men vi själva har ganska höga förväntningar i alla fall, så det tycker jag väl att ni andra kan ha också. Vi går in med gott självförtroende från nu senaste mästerskapet och vi har en bra och trygg stämning i laget. Och med höga förväntningar då kan man kräva medalj kanske, eller? Ja, men som sagt, eftersom vi tog ett silver nu här senast, så det är klart vi har höga mål och sen får vi se hur långt det räcker. Det är ju det här klyschiga att ta en match i taget, man måste komma dit först liksom, men som sagt, vi vill gå långt. Försvarsmässigt, vad måste ni lyckas med då för att nå långt? Nej, men det tycker jag att vi bara ska jobba vidare på det vi har gjort nu, och det känns väldigt stabilt och vi känns tajta och jobbar kompakt defensivt med hela laget, både från uppifrån liksom, från forwards, mittfältare och ner till backlinjen. Det känns stabilt och det tycker jag, det är bara att vi ska plocka med oss det vi har gjort sedan innan, så tror jag det kommer lyckas bra i EM. Vart känner du att du står i karriären just nu? Är du på din peak eller har du mer att utveckla? Nej, men jag känner självklart att det är mer att utveckla och jag vill bli ännu bättre. Men jag har kommit en bit i alla fall, men jag vill bli bättre än så som jag är idag. Det här med att det blir Pia Sundhages sista framträdande då som förbundskapten i ett mästerskap i blågult i alla fall. Vad tror du det betyder för henne? Gud, ja, men det blir nog väldigt speciellt för henne. Hon vill nog krama ut det där sista liksom, och få ut det mesta av hela truppen här när hon gör det sista mästerskapet för Sverige. Så det blir nog speciellt för henne. Tror du det finns andra landslagskollegor som går i samma tankar då, att de kanske gör sitt sista mästerskap? Gud, det har jag inte funderat på. Du vet inte riktigt då? Nej, precis. Vad måste ni nu lyckas med inför mästerskapet då? Finns det några mera svar som ni behöver få som i truppen då sådär, eller? Nej, men det är väl att slipa på de där sista detaljerna, hitta de här sista relationerna och speciellt kanske offensivt och hitta till de sista avsluten på mål och komma till fler avslut tror jag blir viktigt. Men som sagt, jag är inte så jätteorolig över det. Nu har vi satt försvarsspelet och vi kan jobba vidare på det. Sen hoppas jag att målen kommer. Tackar. Tack.